Tjena YouTube, välkomna till en helt ny video här på min kanal. I dagens video ska vi göra någonting riktigt roligt, som vanligt. Det är ännu en video då jag inte får döda ett visst skin. Och denna gången får jag inte döda Aura skin, vilket är det skinet jag hatar näst mest av allt, av alla skins i hela spelet. Som många av er vet hatar jag mest Dynamo, men denna gången så är det inte döda Aura. Som vid detta tillfället var ute i itemshoppen, så varenda en sprang runt med Aura skinet. Men jag hoppas ni kommer gilla videon. Och om ni gillar det jag gör här på YouTube, tumme gärna upp. Slå gärna vägen subscribe och glöm inte att klicka in ringklockan så att du får ett meddelande varje gång jag släpper en ny video vid klockan 5. Adda mig gärna på sociala medier och använd jättegärna min supporta creator-kod, för det hjälper mig oerhört mycket. Hashtag ad. Hörs vi i nästa video. Ha det fett. Hej. Ja, så gör vi. Så att det här är alltså att jag inte får döda Auras. Nu ska jag se här om det går att vinna i Fortnite när man inte får döda Auras. Och Aura är ju i itemshoppen, så varenda jäkel har Aura. Så att det här kommer nog bli svårt, helt ärligt. Och glöm inte supporta Creator Code Kebab. Till och med jag höll på att glömma det. Okej, hur många auras finns där inne? Ja, oh, Dynamo. Hatar Dynamo. Ett annat svetskin, hatar svett. Där har vi en aura. Där har, den är cool. Här finns lite att välja mellan, men det såg ändå helt okej ut där. Det såg inte ut att vara så många auras. Vilket är bra. Nej, man aura eller au. Aura. Aura. Älskar att du uttalar o som u. Nej. O och U. Hör ni skillnaden? O, U. O, U. O, U. O, U. O, U. O, U. Ni hör väl skillnad på det, eller? O och U. Eller hör man inte så mycket skillnad? Jag tänker inte på att det låter så lika. En tönt. Aura! Jag får inte döda han! Jag får inte döda Aura ju. Hey, bro. Du är vit. Vi är vänner, okej? Okay? Vi är vänner, vänner, vänner. Här. Ta mitt vapen, ta mitt vapen. Ta minis. Så, jag drar, jag drar. Jag vill inte döda dig, okej? Okay? I don't wanna fight you. Nej, jag vill inte teama med dig. Jag vill inte bli bannad. Ta inte Fortnite ifrån mig. Hej! Nej, jag visste det! Why? Jag kan inte döda den här. Oh. Åh, han kommer döda mig. Jag är död. Nej, det är Emil. Nej då. Vi ses. Han går efter mig. Jag är död. I am so dead. Då gör man så här. Ah! Ah! Alltså, riktigt. Ah, det är så tråkigt. Varför den första killen jag ser på denna challengen är såklart en aura. Jag sa ju det. Jag tror det här kommer bli riktigt svårt, för alla springer runt med detta skinnet. Varenda en. Då kör vi. Inte dödad auras. Det är en aura. Är det en aura? Det var det nu, va? Var det någon som hade riktigt örnsyn där som kunde se om det var en aura eller inte? Jag tror att det var en aura. Jag är inte säker dock. Var är alla spelare då? Finns det inga spelare i den här staden? Jo, här är en. Ja, det är väl såklart en aura! Why? Varför är det en aura? Ha? Jag måste tagga han lågt. Jag behöver försöka dra härifrån. Åh, fan. Fan med! Det var en luring. Men låt mig komma ut, människa. Låt mig komma ut. Yes. Alltså, varför är det bara massa auras på mig? Ja. Det har mig. Kamouflage. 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 Han såg till mig. Nu kör vi. Än så länge har jag sett två personer. Och båda de två har varit auras. Han här ska jag ta. Snälla, var inte en aura. Han launchar. Fan. Jag såg inte ens vad det var för något.
Där är han. Oh. Han är bakom mig. Han är där. Ingen aura. Det är lugnt, det är lugnt. Det är dock en heavy. Jag har 300 mats. Han heavy sniper precis bredvid mig. Ah, så är jag. Bra. Åh, kolla hans loot. Kolla detta. Nu kör vi. Ja, du är så död. Ingen aura heller, så det är inga problem. Och det är han här som har heavy sniper. Oj, vad du är död, lilla gubben. Oj, vad du är död. Oj, vad du är död. Så ja. Sven Skywalker. Var det en svensk? 2 kills. Jag kan inte ha mycket bättre inventory just nu. 5 kvar. Jag hoppas inte den dynamo. Och jag vill inte bli snipad. Där! Nej, den aura. Aura i luften. Och det är ingen aura det där. Okej, vi chillar här lite. Den auran måste folk döda. Jag visste att det var en aura. Jag visste det att det skulle vara en aura. Fan. Jag visste det alltså. Nej, jag får inte döda dig. Snälla, skjut ner honom. Ja. Dö. Ja. Dö han. Han är bredvid mig. Snälla, någon måste döda han här. Jag kan inte döda han. Kom hit och döda han. Döda han. Det är en aura, goddammit. Han kommer pusha mig. Det är ett svett. Jag kan inte döda han för i helvete. Så. Skjut på varandra istället. Det är för fan med en aura. Eller va? Nej, jag är död. Jag är död. Varför är alla auras på mig för? Han bara hoppar igenom allt. Bara hoppa igenom allt. Gör det. Jag är så trött på detta spelet nu alltså. Skit på varandra. Alltså det här är så tråkigt. Jag får inte döda honom. Japp. Vad har vi här då? En aura. Okej. Det är väl ändå helt okej om någon dödar han. Det vill säga. Paraplyet. Nice. Det är precis vad jag behöver. Faktiskt. G, det betyder... Oj, fan med precis när jag... Helvete. Fan, snälla kom inte efter mig. Jo. Okej, så hans rocket flöj genom den lilla springan där. Den lilla. Frågan är, vill jag ens gå och fightas? Alltså, säg inte att detta också är en aura. Vad var det? Okej, det är ingen aura. Det känns dock som en stream sniper. Det kändes ju väldigt mycket som en stream sniper. Jag hör någon, eller hur? Vad är min tack då? Vad är det för skin? Wow. Vad är detta för jävla skin? Jag tar inte om att jag har paraplyet. Du, din dumma jävel. Jag har paraplyet. Men du har väl säkert om... Han har ju de studsmattorna, eller hur? Han är vit. Så. Ha det fint. Nu så kan jag bara hoppa ner här då alltså. Men va? Sluta den funka efter ett tag. Det här är OP. Det mest OP-ade movet ever är detta. Ansträngande.
Inte en dynamo. Det är lugnt. Han får döda utan problem. Då ja. Ha det fint. Okej. Kom ät mig då. Vad är detta? Säg inte att det är en dynamus. Please. Det är en dynamo. Eller vad heter det? Aura. Alltså why? Jag är tvungen att bygga till Skybase med henne. Jag är tvungen. Jag har inget val. Snälla gå härifrån. Varför har alla det jävla skinnet för? Yes, där kommer en. Han måste ta han andra. Han grönisen måste ta auran här under mig. Oh shit. Varför du på mig då? Please. Jag måste därifrån. Jag måste därifrån. Det här är så sjukt. Jag fattar inte varför. Det här är det. Ja, jag vet inte. Vad är detta? Kan de förklara hur jag känner mig? Är det någon som vet hur jag känner mig? Vad tycker jag om detta? Tycker jag de är svets? Jag vet faktiskt inte vad jag tycker. Jag bara känner att detta är lite jobbigt. Att jag inte kan döda auras. Fem kvar. Där är någon på trädet. Vad är det för något? Det är ingen aura, det är en fokus. Eller nej, det är en aura. Det är en aura. Han får inte döda, så jag ska helst inte göra någonting på honom. Det är ett svett. Hoppar man runt så är man svettig. Precis. Han kommer hoppa upp på mig. Han kommer hoppa. Det är så jävla tråkigt alltså. Fy fan. Jag får alla auras. Jag blir så ledsen. Jag blir genuint ledsen. Jag kan inte döda någon. Alltså, det här blir ju så mycket svårare. För att jag kan liksom inte spela som jag vill. Jag kan liksom inte bara springa på och döda folk. Utan jag måste liksom springa iväg från folk. För att de har ett visst skin. Jag tycker det är lite bullshit. Jag har någon shotgun nu under mig. Och jag har en pickaroll. Jag har en picka. Jag har en pickaxe. Tell me why. Nu kommer han pusha upp på mig. Fan, hörde att jag blev vit. Japp. Vad gör man nu då? Är det lite väl lite auras? Va? Det är för fan bara auras. Det är för fan bara auras här. I detta spelet just nu. Det är nästan som att det är det enda skinnet som finns. Det är så sjukt. Eller jag kan inte lämna förrän jag har klart denna challengen. Det är väl det. Där är en vanlig. En vanlig person. Det här är väl det minsta jag kan klara av. Inte min kyckling. Det är därför jag inte klarar det. Jag är hungrig. Aura. En aura. Okej, det är ändå helt okej. Hallå. En aura. Det kunde ju faktiskt varit värre. En aura landar ju såklart i mitt hus. Why? Jag hoppas så att han som dog där under mig inte är aura. Eller jag hoppas han som dog under mig att det var auran som dog. Det måste vara auran. Annars är detta GGVP. Här borta har vi en. Men alltså, hur kan du inte dö, King Loge? Fan, kan du inte dö? Brukar ni landa här, streamen? Är det någon som brukar landa här? Är det någon som har landat här då? Här är väl ändå ganska nice att landa liksom i typ solo-turneringar. Kolla liksom.
kolla liksom. Kommer en där bara servera en helikopter till mig. Han bara kommer leverera helikoptern liksom. Utan problem, tack för den. Där är någon, vad är det? Hur kan jag ta fall damage för den? Hur fan kunde jag ta fall damage där, ha? Kan ni berätta det för mig? Ja, just det, jag ska ju ta den. Jag behöver ta detta loppet, jag behöver en tack. Tack, tack, tack. Jag brukar aldrig få tack, eller jag brukar aldrig vilja ha tack. Men just nu vill jag faktiskt ha en tack Arenio. Kom igen. Nej, jag vet inte, vad gör man? Vad gör man? Borde jag ta upp RPGen? Jag vill skita i RPGen, jag behöver ha denna. Jo, jag kanske skulle slängt pots i och för sig. Ah, är det meningen att detta ska vara liksom som ett lasersvärd? Det här är tryhard, men jag behöver vara lite tryhard. Kolla nu han. Jag får inte döda en dyn, eller vad heter det? Aura nu, det bara. De är svett, så att båda de borde dö. Vad var det för skin? Får någon vad det var för något? Oj, jag har inte så mycket med, eller... Jag har inte så mycket... Ammo. Fyra kvar. Fan, vad är det där? Okej, så det är en kvar efter de två. Vad vill jag göra egentligen? Ärligt talat, vad vill jag göra? Okej, det var någon som sköt. Vad var det? Nu är vi här i slutet. Fyra kvar. Det är liksom två där. Vad är det? Så någon vad det var för skin? Kunde någon se vad det var för något? Är det dags för en skybase? Okej, fotbollsskin, det är skitbra. Han behöver jag levande. Jag behöver han levande. Båda dem får jag döda. Okej, då skiter vi dem så länge. Då ska vi gå upp här och kolla vad det andra är för något. Det som är där, vad är det? Jag är lite orolig för han. Det här kan bli gamet jag faktiskt vinner. Men då måste han visa sig. Jag kan inte se vad det är för något. Så fort ni ser vad det är, streamen, säg till. Yes, det är ingen aura. Okej, nu är detta verkligen gamet jag kan vinna. Jag får döda allihopa. Eller är det en aura? Det ser ut som rödluv. Det ser ut som det rödluva skinnet. Okej, det är battle pass skin. Han skjuter ner hela skiten nu, eller hur? Okej, de slåss. En är skadad, en är död. De är låga. En VS3. Jag måste vinna detta nu, jag orkar inte mer. Han har en heavy sniper, han bara står och väntar. Jag vill att han ska få slut på mats. Dock så har jag typ inga skott. Vad tror ni, chatten? Kommer jag klara detta? Eller är det ett hopplöst fall? Okej, fokus. Det bästa är nu om de slåss mot varandra. Det var väl värt, va? Var det värt det? Var det värt det? Bygg för fan. Jag har inte så mycket mät kvar, helt ärligt. Är det värt att launcha på han, eller kommer jag bli lasrad då? Vad tror ni? Han där som sitter där inne, han måste ju få tummarna av röven och göra något. Jag har inte skott till att skjuta ner hela. Ja, mitt lasersvärd. Det är dock lite risky. Nej, jag kommer inte kunna skjuta ner det. Åh, nej. Kan jag inte launcha hit? Jag har inte med sig detta.
Jag är så jävla grym alltså. Jag är så grym. Jag är så jävla grym. YouTube och Twitch, det går alltså att vinna när man inte får döda auras. Det går och det är så jävla lätt. Bam. Easy peasy. Det tog några försök, men det gick. GG.